Välkommen till ännu en meditation. Och idag så tänkte jag att vi skulle köra en tyst meditation. Där jag ska prata så lite som möjligt. Där vi ska ge utrymme för stillhet. Och varande så mycket som möjligt. Så jag vill att du bara ser till att du ligger bekvämt eller sitter bekvämt. Du gör det bekvämt helt enkelt. Och bara lutar dig tillbaka och så släpper du precis allting som har med ditt liv att göra. Och bara bli helt ett med den här stunden. Med mig. Det enda som finns. Du och jag här just nu. Och gör dig helt medveten om att du finns här just nu. Bara bli medveten om att du är fullt medveten just nu. Finns inget annat du ska göra just nu. Så tankar som kommer upp. Försöker säga någonting om ett annat nu. Någonting som stressar dig eller oroar dig. Eller tankar som bara förvirrar dig eller tar dig iväg. När du ser att det händer så bara ta dig tillbaka hit. Och bli medveten om att du är medveten här. Att du blev medveten om de där tankarna. Att du är här. Och tankarna är där. Istället för att du är de tankarna. Och samtidigt som du är medveten om att du är här. Så kan du också bara notera att du andas. Inte behöva styra dig på något sätt. Utan precis som en åskådare bara. Observera att andningen sker. Och att du är här.
och jag kanske säger någonting då och då bara för att. Ta dig tillbaka. Och skulle det vara så att du dras iväg i tankar, så är du tillbaka igen, direkt när du uppmärksammar det. Här. Nu. Medveten. Och är det så att det ömmar någonstans i kroppen eller så? Så bara var med det. Du behöver inte lägga någon tanke på det. Utan du bara är den som övervakar det. Åskådare även där. Och är det mycket obehagligt eller
Om du känner för det så kan du låta andningen bara jobba igenom det som ömmar eller smärtar. Och bara fortsätt observera. Du är som en förälder som sitter på läktaren och bara tittar på när ditt barn spelar fotboll. Allting som händer. Andning. Tankar. Känslor. Allt som känns i kroppen är det som sker på fotbollsplanen. Och du bara tittar på.
och blir inte för involverad. Du låter barnen leka. På samma sätt som du låter kroppen jobba och vara.
det så att det dyker upp några känslor i kroppen? Så bara följ känslan med din blick, med ditt medvetande. Tillåt den lite nyfiket. Utan motstånd. Att bara vara det den är. Att den får ta vilken form och vilken väg den vill. Välkomna den.
som pisken i vattnet. Som går med ström. Som vattendroppen som är en del av strömmen. Ett flöde. Försök att bära med dig den här känslan idag. Försök att vara lite mindre involverad i allt som händer. Och lite mer. Observera. Se hur det känns. Kanske göra saker lite långsammare. För att grunda den här känslan.